Ja, en egen tonsetning av en parlinglåt. Caterpillar-visan. Til Nordans kok om et vidunder en dag. Tina stående ut i sitt slag. Det var en sorts maskin, både stor og stark og fin. Det var en caterpillar-maskin. Den skulle i Finnmark en väg bryta upp. Betvingade allt med sin hjärnsmidda kropp. Att göra livet lätt för vägar vedan sett. Det här var andaldonet lägga korp på spett. Allt folket i trakten mött upp när den kom. Att vidundret skåda och bleka stod dom. Och det var sån med måg och Arvid och hans båg. Och alla de andra i ett ringlande tåg. Den stolta maskinen beskådades men. Chauffören som var ifrån skånska cement. Som satt bak spak och ratt. Han beglodde så att han nödgades för ansiktet dra ner sin hatt. Med dunder och brak satte vidundret fart. Och stubbar och stenar förpassade. Det snart åt sidan dit det gick på några ögonblick. Det var ett herrans under här man skåda fick. En del blev förskräckta och somliga tog. Partion försvann i den villande skog. Men Edvard slog ett flin och sa idén var min. Med denna caterpillar-maskin. Det var sa Karl Johan precis det som om. Det urstarka loket Sebastian kom på järnvägslinen fram. Och Kasper skrek fy skam och tog betäckning. Bakom närmsta grösta stam. I Nackarberget av dundret för spord. Stod David framför sin ägandes port. Han skräck förfärad att nu kommer Goliat. Ta genast fram i slunga om min jägarhatt. Ja, domedagsdom kom för visst för maskin. När hälsing i tösen i kloster gick inte min. För pojkars mor som en ska pröva på. Hur ljuvligt kärlekhetens vägar få. Men Albert tog pipan ur mun och sa så. Vem ger garanti att vi arbete får jag. Och mitt arbetslaget och en där tror jag. Hur hela vägen färdig på en enda dag. Då borde han inte i stundran för ty. Maskinen gick bra tills den kom till ett fly. Då blev det slut och stopp för att den svag satt loss. I dyn sjönk hela åket med det stilla flopp. Chauffören sa upp sin anställning och for. Men ännu i trakten förundran är stor. För caterpillar-maskin, för caterpillar-maskin. För caterpillar-piller, caterpillar-maskin.